Den 22 februari 1981 samlades tiotusentals unga människor utanför Shinjuku-stationen i centrala Tokyo för ett evenemang kopplat till den epokgörande anime-serien Gundam. Gundam hade premiär på japansk tv 1979 och var till en början ingen hit. En tecknad tv-serie i mängden med syfte att sälja robotleksaker till barn. Den hade snabbt kunnat glömmas bort om inte dess passionerade skaparteam gradvis styrt serien från barnslig robotaction till en mer vuxen tematik om krigets fasor. Någonting som gav serien en unik följarskara bland tonåringar. Ett fenomen som skulle bli grunden till den moderna subkulturen kring anime. Vid evenemanget höll Yoshiyuki Tomino, Gundams regissör, ett tal där han utnämnde 80-talet till The New Anime Century. Det var en händelse som i efterhand skulle komma att betraktas som historisk. Tomino, som samma år skulle fylla 40 år, hyllade sina unga fans. De flesta var tonåringar eller unga vuxna som tillhörde den generation som skulle bli vuxna under 80-talet. Han invigde dem i deras, enligt honom, viktiga öde. Det var en generation som hittills hade klandrats för att sakna den kämpaglöd som 60-talets japanska studentrevoltörer hade haft. Och som anklagades för att bara bry sig om världsliga ting som tecknad film, serietidningar och tv-spel. En förlorad generation utan mening eller mål, som bara levde för verklighetsflykt. Tomino påstod dock tvärtom, att den här generationen var menade för någonting stort. Vi har samlats här idag för att göra ett statement. Och självverket så har statement ingenting med Gundam att göra. Vårt mål är att få vuxna att undra vad det här med Gundam är. Vi måste få dem att förstå vad ni, unga, moderna människor, brinner för. Vi har samlats här idag för att tillkännage en ny era. Vår era. A new anime century. Den förlorade generation som Tomino talade till skulle komma att definiera 1980-talet som animes guldålder. Både som konsumenter och producenter. 60-talisterna som hade konsumerat anime som barnprogram på 70-talet var nu mottagliga som publik till vuxnare verk. Eller så ville de själva kanalisera kreativiteten denna kommersiella barnunderhållning hade fött i dem. Det var deras naturliga medium för att analysera samtiden och drömma om framtiden. Anime-studion Gainax, en grupp konstskolestudenter från Osaka som brann för anime och på 90-talet skulle skapa klassikern Neon Genesis Evangelion, berättade om denna speciella tid i den självbiografiska generationsskildringen Otaku no Video. Den handlar om hur det var att vara en ung anime-intresserad, en otaku, under New Anime Century. I en scen som aldrig har lämnat mig skildras känslan i luften en kylig kväll i mars 1984 när vännerna köar utanför premiären till Nauska från Vindarnas dal, den första långfilmen gjord av den studio som senare skulle bli Studio Ghibli. En av vännerna har kommit över produktionsskisser för filmen Macross, Do You Remember Love? Denna milstolpe för otaku-generationen som skulle ha sin premiär i juli 1984. アニメに取り憑かれた男たちのね、さ、壮絶な生き様といいますか。壮絶な生き様、そんな激しくないですよ。いや、だからそういうものは裏にはあって。お若いでしょ。そうですよ。もう東京大学、文学部という感じが。あの、お若いでしょ。おいくつですか?え、24です。うーんというくらい関心。In Macross, Do You Remember Love? Försökte den då 24-åriga regissören Shoji Kawamori och hans jämnåriga team få in allt de tyckte var viktigt med tiden de levde i, deras förväntan på framtiden och var tekniken kunde ta mänskligheten. Popidoler, stora robotar, brinnande ungdomskultur och heroiska strider.
tecknad film var det naturliga mediet för dem att uttrycka detta i. I början av 80-talet slog hemvideo stort i Sverige. I ett land där tecknad film visades på TV högst en gång i veckan skapades plötsligt en omättlig marknad för barnunderhållning på video. Distributörerna gav ut allt de kom över, även en del japansk tecknad film. Längst ner i videobutikernas barnfilmshyllor, i billighetslådor på marknader och i överskottsvaruhus fanns artefakter från New Anime Century gömda i form av den billigaste typen av barnunderhållning, utfyllnaden. VHS att hyra när alla Disney-filmer var uthyrda. Själv köpte jag Macross, Do You Remember Love, i en svensk dubbad version på Västerås marknad i augusti 1998. Bland langostoft och billiga tivoli-attraktioner introducerades jag till ett verk vars kontext, min uppväxt och nationalitet egentligen skulle gjort mig helt utestängd ifrån. Det bredaste, folkligaste av svenska sammanhang öppnade upp till det smalaste av japanska sammanhang. I efterhand kan det framstå som logisk ironi. Det var såklart att det var i de rum som på pappret kändes som mest svenska och ångestfyllda för mig. Småstadscentrum, marknader och loppisar. Att det var där, i denna miljö som kändes längst ifrån den övriga världen, som jag skulle hitta det som var början på min väg ut. Men inte ens en avgrundsdjup separation av tid, rum, kultur och språk kunde hindra mig från känslan av att det här var en del av någonting större. En inkapslad populärkulturell revolution. Någon annanstans i en annan tid hade några andra inte bara tyckt att samma saker som jag var viktiga. De hade också fått förverkliga sin kreativa vision byggd på denna kärlek. Det var aldrig meningen att det skulle nå mig. Men det fanns sin väg till mig. Som en utsträckt hand, genom tiden, genom världen. Don't you know, they're talking about a revolution. It sounds like a whisper. Kanske var det som en referens till den viskade revolution som Tracy Chapman sjöng om. Som Gainax lät huvudpersonen Noriko ha en affisch av henne på rummet. I en scen i deras intertextuella mästerverk Gunbuster från 1988. En viskning som skakade om mig lika mycket som de som var med den där dagen 1981 och de skälvande åren efteråt. Det må ha varit en viskning, men budskapet hördes lika långt som om det skulle skrikits på barrikaderna. New Anime Century. För hundratusentals japanska ungdomar blev New Anime Life för en 15-åring i Västerås nästan 2 decennier senare. Vi vet aldrig hur vi kommer få gnistan som tänder en insikt, i vilken form den kommer att levereras till oss. I vuxen ålder kunde jag ibland med flit bränna bröd i brödrosten för att komma nära den specifika brända marknadsdoften. För mig alltid förknippad med att köpa Macross på Västerås marknad. Doften av att öppna ett fönster och försiktigt stänga ett annat. Och det är även denna fantastiska manga pocket. Och Rusei Yatsura.